Välkomna tillbaks till en ny vlogg. Denna vloggen är ingen vanlig vlogg. Jag filmar mig nu med selfiesticken som jag fick för väldigt länge sedan. Som ni ser så ser det väldigt långt ut. Jag håller handen väldigt långt ner nu som ni ser. Så det kan jag göra så här. Så har jag aldrig kunnat göra tidigare, men nu går vi ut. Så här kan jag gå runt nu. Yes, där ligger mobilskalet där nere. Nu går vi ut. Ja, jag kan visa till selfiesticken. Yes. Det är sent på natten, men jag väljer att göra en vlogg nu med selfiesticken. Yes. Kan du se? Som du ser så gör jag en vlogg med selfiesticken. Fantastiskt. Första gången, första vloggen med selfiesticken. Nu kör vi. Ja, guys. Här är selfiesticken jag filmar med nu. Som ni ser kan jag sträcka mig. Jag ska se om ni kan se. Jag vet inte. Nej, man kan inte se. Så kan jag göra så här. Utan problem. Ja. För det är nu selfiesticken jag som jag filmar med nu. Nice. Yes. Video med selfiestickbild så här nu. Nej, jag får göra så här. Yes, thumbnail till videon, yes. Fantastiskt. Ja, för det var några bilder där bakom nu som inte är så bra. När min pappa sitter utan tröja på en bild med en av, när jag och Alex var barn på den tiden, ja. Men så här ser det ut. Yes. Så jag använde selfiesticken istället, yes. I den här vloggen, yes. Inomhus till och med. Yes, nu kör vi. Går vi ut. Som ni ser. Ja. Jag gillar selfiesticken. Den fick jag i julklapp för några år sedan. Yes, 2019. Där ligger de och sover som ni inte sett på länge. Ja, där brukar jag sitta. Där med datorn och det. Ja. Och här borta har vi då toaletten. Ja, som ni vet. Och selfiesticken som ni ser. Där. Yes. Så är det guys, då kan vi gå in på toan och se. Och ni kan se selfiesticken där istället. Ja, det är dörren som måste oljas. Ja, nu blir det mörkt, nu blir det väldigt mörkt. Hallå guys. Nu ska vi se. Yes. Ja, så är det. Woo! Så ser ni att det är selfiesick där i spegeln ni ser. Woo! Så kan jag så här. Fantastiskt. Och den håller i selfiesticken. Det är fantastiskt att tänka göra det. Jag har aldrig kunnat göra så här högt upp tidigare. Thumbnail. Nej, inte det. Backfoto. I videon. Yes. Fantastiskt. Använder jag selfiesticken i den här videon. Fantastiskt. Inomhusvlogg med selfiesticken. Nu ser ni något som lyser. Då är det selfiesticken jag använder. Yes. Ja, men då får jag tacka för er som har tittat på första vloggen med selfiesticken. Så jag gillar. Prenumerera, kommentera, ge mig tumme upp, gilla och tumme upp, det är samma sak, tumma upp, kommentera och dela och sätt på ringklockan och kommentera något. Så hörs vi i nästa video. Ha det bra, hej då!